Hej och varmt välkomna till Vinter med Fröken Vithatt. Idag är det den 8 januari. Och vi har ny tid, 17:17 Q. Det kommer ta ett litet tag att ställa om faktiskt. Men jag hoppas att det här kommer bli mycket bättre. Och att det kommer bli produktivt på alla sätt och vis. Hoppas ni mår jättebra. Igår så körde jag ju live med G-strand. Och ja, ljudet funkade inte. Jag testade på 3 olika enheter. Och sen gjorde jag ett test direkt efter. Och då funkade det direkt. Vad det berodde på, ingen aning faktiskt. Men det är väldigt störigt faktiskt när det inte fungerar. Ja hörni, nu är det krig som basuneras ut. Det har inte funkat med pandemier, krig i Ukraina och så vidare. Utan nu ska vi upp på tå. Den svenska befolkningen ska upp på tå. Och nu är det krig som är i görningen. Och det verkar vara väldigt... det verkar vara en oro. Nu är det här såklart teater och tanken är att svenskarna ska upp på tå. Men samtidigt så är det så här att läget är väldigt allvarligt. Sverige har lagt fingrarna i syltburken precis överallt. Hela tiden. Jag ska sätta på om ni ringer mig. Här. Vi har lagt... Vi, Sverige, den djupa staten, Wallenberg, det här klustren av företagsintressen har lagt sig i andra länders inre angelägenheter under en väldigt, väldigt lång tid. Och det som jag har funderat på under ett tag nu, det är ju egentligen vilken roll som Försvarsmakten har spelat i allt det här. Det verkar ju inte vara någonting annat än en specialstyrka åt Wallenberg. Likaså med Löfven som åker och säljer JAS Gripen och annat. Vi har kungahuset som åker och skakar tass lite här och där. När de inte somnar på Zelenskys tal då, som Victoria gjorde. Det var väl så ointressant så hon tog sig en liten tupplur där helt enkelt. Ja, vad säger man? Men det är tal om kärnvapen, det är ammunitionsbrist och det är en oro för att om Ryssland vinner kriget i Ukraina, vilket de redan har gjort för länge sedan och det är inget krig dessutom, utan det här är en specialoperation för att dränera träsket, dränera svampen. Det är den svamp som har sugit alla tillgångar på hela jorden och förflyttat det i händerna till ett fåtal. Kanske mindre än 100 personer faktiskt. Vi vet inte exakt hur många de är, men de är få. Och de har varit very sharp. Smarta, smarta, smarta. Mår ni bra allihopa? Jag ska se om jag kan få in och se vad ni skriver. Det är måndag. Och jag lyssnade nästan på alla de här från Folk och Försvar igår. Och det är en perfekt storm, talas det om. Det var precis som att det var Karl Norberg som stod och sa en upplyst och medveten befolkning. Jaha, så nu är det viktigt, ja. Ja, det säger man till och med där. Och sen handlar det om att det här är allvar. Och att vi ska inte bli rädda, men vi måste upp på tå. Vakna helt enkelt. Vakna. Så det här känns som att det är vakenrörelsen som har tagit sig till Folk och Försvar. Som pratar om stormen och annat. Det är väldigt spännande. Mycket signalvärde faktiskt i... mycket signalvärde i ord. Värdeladdningen, orden som de använder. Det är liksom ord som vi... som vi använder, som vi känner till. Och det är upp ur soffjäveln som gäller nu. Upp ur soffan, upp på tå och förstå.
varför det här är så allvarligt. Ja, men varför är det så allvarligt då? Jo, det här är så allvarligt för att vi har, ett fåtal svenskar har lagt sig i andra länder. Startat världskrig. Begått brott mot mänskligheten. Lurat, bedragit och stulit från folket. Och inte bara det svenska folket. Utan lite varstans på hela jorden faktiskt. Tentaklerna har spridit sig som en löpeld runt jorden. Och hur ska vi kunna hantera det här då? Vi försöker lite med humor, vi försöker vara cyniska, ironiska, allvarliga. Men det är alltså mycket allvarligare än vad vi någonsin kan tänka det här. Det här är riktigt, riktigt allvarligt faktiskt. Och om man läser det som kommer ut nu i mainstream media och artiklar och så. Om man bara tar sig en liten funderare på vad de egentligen säger. Så är det faktiskt helt galet. Det är helt galet vad som står i de här artiklarna och vad de säger. Det tål att tänkas på. Vi kör lite nyheter hörni. Nu ska vi se. Oj vad ljus det blev här. Härligt. Då har vi Paul Jonsson. Han kör ju ett race nu. Och ministern om att kärnvapen inte utesluts. Det är praxis. Det är svensk praxis som är anledningen till att det nya försvarsavtalet mellan USA och Sverige inte innehåller någon klausul om att utesluta kärnvapen på svensk mark, säger försvarsminister Paul Jonsson till SVT Nyheter. Enligt honom har NATO-ansökan hanterats på samma sätt. Där hade man inte heller några formella undantag. Så att det talas om kärnvapen här och vad var det Trump sa? Han sa att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal tills dess att omvärlden förstår den verkliga innebörden av kärnvapnet eller atomvapnet. Och det är väl så, vad är det där egentligen? Så att det är mycket, vi kommer köra mycket krig här nu. Det här var också lite intressant som kom. Här ska vi prata lite om faktiskt. Allvarligt att GPS-systemet slås ut. Försvarsminister Paul Jonsson ser allvarligt på de omfattande GPS-störningar som drabbade Sverige och flera andra länder runt Östersjön under juldagarna. Teko säger Jonsson att det kan komma att krävas en ökad närvaro på havet för att identifiera hot och risker. Det har spekulerats kring om störningarna var en effekt av en rysk hybridkrigföring. Men att Ryssland skulle ligga bakom är inget som försvarsminister kan bekräfta. Jag kan inte kommentera enskilda fall, då vi har sett tidigare att det i samband med större ryska övningar har ägt rum liknande händelser. Och det är naturligtvis vårdslöst. Och man kan säga så här, hela det här, det var GPS-systemet då på civilt flyg och civil sjöfart som slogs ut. Och det här är ju väldigt intressant. Vi vet ju att det pågår operationer. Vi har sett raider som FBI har gjort. De var ju till exempel på Facebook och raidade där. Just nu så utreder de Svenska kyrkan, cyberattacken där. Vad gör FBI där till exempel? Vi vet att Lisa Dos Santos, åklagaren som jobbar med barnrekrytering av barnsoldater i alltså organiserad brottslighet. Hon blev uppkallad till åklagarmyndigheten och Petra Lund och fick träffa FBI där. Och fick ta del av avlyssning.
Och sen vet vi då att vi har Carl Bildt som nu har fått i uppdrag att se över vilken information som myndigheter och regeringen och riksdag och så ska ha. För vi får ju tänka på det att den här informationsinhämtningen med Hållhags business och allt det som Ericsson har haft, det har inte varit statligt. Så den informationen har inte kommit staten till del eller åklagarmyndigheten. Eller, utan du har haft en privat entitet som har suttit på all information. Så egentligen om de hade tipsat polisen det som, vad som skrivs i privata chattar och på darknet och så, då hade många mer kunnat både dömas och ja, man hade kunnat åtgärda och förebygga och förhindra en hel del avancerad eller allvarlig brottslighet. Men det har man alltså inte gjort. Och nu är det lite drygt en månad kvar till Oskar Stenström ska tillbaka till UD. Då är hans lilla praktik på drömjobbet Wallenberg över. Och ja, men då ska det vara klart helt enkelt. Och sen ska överrocken bort i juni från Ericsson. Och vi får väl se helt enkelt vad det är kvar av Ericsson då. Vad är det kvar av Ericsson när överrocken försvinner? Ja, jag har ju sagt att jag tror att den kommer delas upp i 184 bitar. Och det kommer ju då inte vara de som driver en Sverige, utan det kommer ju vara den svenska staten, det kommer vara de andra länderna som sköter sin egen telekominfrastruktur. Så som det skulle ha varit för länge, länge, länge sedan. Och det här med GPS-avlyssning som man har bedrivit då hela tiden, då, det är ju frågan vad som kommer hända med det. Och vi vet ju nu att BRICS, de bygger nya kablar, eller håller på med det ett bra tag. Och då blir det ett Ericsson-fritt nätverk helt enkelt, kabelnätverk. Och sen har vi då Starlink. Så att vad Ericsson kommer ha för roll, det vet jag inte faktiskt. Det får vi se lite. Nu ska vi se vad ni skriver. Åh, härligt. Kivik. Ja, du lägger ut så fina bilder, Leonard. Jättefint. Ja, nej men det stämmer. Jag och Strand körde ju igår och då pratade vi igenom många av de här bitarna. Och det är väldigt trevligt att kunna föra ett samtal och diskutera alla de här bitarna. Och vända och vrida på saker och ting helt enkelt. Vi behöver det och vi behöver de här spacen. Och vi behöver hålla oss till att diskutera i sak också på de här spacen. Så att vi inte bara pratar om hur vi ska kunna nå andra. För det är... Vi måste fokusera på hur vi ska hinna med och ta del av alla nyheter som kommer. Alltså det flödet som är nu, det är helt galet. Jag vet inte hur vi ska hinna. Men vi hjälps ju åt, som tur är. Ja, hörni. Sen är frågan då med ägande och kontroll och det här. Nu har vi då kinesiska staten. Alltså vi har ju över 1000 vindkraftverk. Alltså utav 3500 vindkraftverk så är det ungefär 1000 som är på fallrepet. Och alltså vi har pratat om det lite. Alltså hur... Vi ska inte ha massa andra länder som springer här och har våran kritiska infrastruktur eller tvärtom. Och hur kommer det sig att alla de här går i konkurs då? Ja, det kan ju vara då att det kan ju vara då att man har stoppat flödet av pengar. Vi vet ju att FNs högkvarter i Genève, de får stänga nu till följd av likviditetsbrist. De har inga pengar helt enkelt. Det är slut på kontot.
Så att Skatteverket tycker att det här ska kinesiska staten betala och kinesiska staten kommer nog inte göra det. Det har jag väldigt svårt att tro. Det känns som att de har lite annat att pyssla med nu. De rensar träsket för fullt faktiskt. Rekordmånga toppar utreds för korruption. Ingen går säker. Och det var ju så att när Xi Jinping kom till makten så var det ju 300 000 generaler och höga toppar så att säga som fick gå, fick lämna, blev arresterade, försvann liksom. Försvann vet jag inte, men de blev i alla fall ut fråntagna sina titlar och sin makt. Och nu har vi ytterligare då toppolitiker och inom folkets befrielsearmé. Så han fortsätter rensa träsket då. Det här är från den 7 januari 2024, så från igår då. Så att Xi Jinping arbetar ju med en konstellation som motverkar den djupa staten. Och har sen han tillträdde, framförallt hans fiende kan man säga varit Li-familjen. Li, det är de som har varit en del av det här, av den djupa staten helt enkelt. Och det, bland det första som Xi Jinping gjorde var ju att sätta sig själv som chef för då folkets, för kommunistpartiet och folkets befrielsearmé. Så att han gjorde sig till högsta hönset på alla de här. Och sen började rensningen. Och det har han hållit på med nu. Det är många år då. Sen 2017 så är det ju då flera hundratusen som han har rensat ut. Så att det blir spännande att följa det här. Men som sagt, kommer de att betala för den här gröna omställningen i Sverige som inte går så bra och som verkar lida av likviditetsbrist? Nej, det tror jag inte. Men samtidigt så måste vi diskutera det här. Jag menar, när vi har företag som förgiftar vår jord och så vidare, ska de bara få komma undan med det då? Nej, gick i konkurs, det här gick inte, och sen behöver de inte ens stå till svars för de miljökonsekvenser som deras företag har orsakat. Det är inte heller rimligt. Så det här med verklig huvudman och det som det regelverket som kom 2017 var det va? Det är på sin plats. Man ska inte kunna gömma sig och bara kunna kursa ett bolag. Tänk dig ställa till hur mycket skada som helst och sen bara kursa bolaget. Hej då, nu drar jag. Och ingen är ansvarig. Nej, det där köper jag inte alls alltså. Och sen har vi då ammunitionsbrist. Det är väl klart, vi har ammunitionsbrist överallt. För man har ju gett bort alltihop till Ukraina. Nu var det väl danska staten som hade köpt upp svenska militärfordon och gett till Ukraina. Ja, det är så mycket nu som kommer. Det råder brist på ammunition både i Sverige och världen. För svensk del innebär det att man måste gå en balansgång för att se till att försvarsmakten har egna lager samtidigt som man stöttar Ukraina. Det är ett svårt läge. Vi har fina Archer-pjäser, men de är inte relevanta om det inte finns ammunition att skjuta med. Nej, det kan man säga. Men man kanske ska ha dem på museer, eller så ska man skicka dem till Ukraina. Och sen kan Ryssland kan förstöra vapnen då. För vi ska ha fred nu, hörni. Det är fred som kommer nu. Nu är det fred som kommer gälla. Det är fantastiskt. Och sen har vi då, kan spela ett litet, det här är ett litet klipp. Och jag tänker, han pratade om NATO, telekom och så. Och egentligen skulle man gå in och lite bedöma varje ord han säger. För det här är,
Man får lyssna om och om igen faktiskt på de här talen från Folk och Försvar nu. För att det är så mycket signalvärde. Och de säger så mycket. Men här pratar de om vad som är viktigt. Och det är informationshantering. Det är telekom. Och det är cybersäkerhet och så vidare. Så att den omställningen som kommer nu, som vi är på väg emot, de berättar det här. Men de gör det så himla snabbt. Så man måste backa bandet och lyssna på vad är det de säger egentligen. Och vad innebär det här i praktiken. Men vi ska lyssna på vad han säger här. NATO har en unikt djup politisk militär integration. Och för att få genomslag så måste vi sömlöst sammanfoga politiska och militära aspekter på en rad områden till en enhetlig politik. Detta gäller i synnerhet för NATOs tre kärnuppgifter, avskräckning och kollektivt försvar, krishantering och säkerhetssamarbeten. Det gäller utmaningar relaterade till regioner som det Indo-Pacifiska området, det södra grannskapet och Arktis. Det gäller frågor som terrorism, desinformation och skydd av kritisk infrastruktur. Och det gäller arbetet med nya och framväxande hot med tonvikt på teknik och telekommunikationer, innovation och rymdfrågor samt den allt närmare kopplingen mellan ekonomi och säkerhet. Samtidigt ska vi fortsätta att stärka EU som strategisk aktör. Att solidariskt bidra till EUs gemensamma utrikes- och säkerhetspolitik med dess breda verktygslåda är en självklar grundsten för Sveriges framtida säkerhetspolitik. Europa behöver ett starkt EU och NATO behöver få en starkare europeisk pelare. För det sjätte, USAs engagemang är omistligt för Sveriges och Europas säkerhet och får aldrig tas för givet. Det bilaterala avtalet om försvarssamarbete har en strategisk betydelse och är en milstolpe i relationen mellan våra länder. Avtalet gör det möjligt att snabbt och tidigt få ett effektivt amerikanskt militärt stöd i ett försämrat läge. Vi har utformat avtalet så att det stärker säkerheten för oss, för USA och för våra grannar. Detta är konfliktavhållande och stabiliserande. Att våra nordiska grannar har liknande avtal är ett viktigt uttryck för den säkerhets- och försvarspolitiska samstämmighet som finns i Norden. För det sjunde, när det Så, ja, jag hittade felet. Skönt när man lyckas med någonting. Men, det var lite intressant det han sa med politiken och det militära. Sömlöst. Telekommunikation och det bara känns som att politiken och det militära. Militär krigslagstiftning kanske. Law of War manual som gällande jurisdiktion. Vad tror vi om det? Jag tror det. Och nu är det så. Det är krig, hörni. Det är krig. Och det är krig mot den djupa staten. Det är ett informationskrig. De slåss med näbbar och klor för att kunna överleva. Så vi är inne i jordens genom tidernas största militära stingoperationsbaserade folkbildningsprojekt för att ta ner, eliminera och helt dränera den djupa staten. Det är det vi är inne i. Så vi är inne i ett krig och det här kriget har pågått under hela våra liv kan man säga. Men den har sofistikerats och intensifierats de sista åren med propagandan. Alltså när man fick kontroll på det finansiella systemet början av 1900-talet, the bullhorn, då har man kunnat bedriva en krigsföring om vår kunskap, om vår medvetenhet. Och man har mörkat hela tiden, man har lurat oss hela tiden genom det här. Så att de har helt rätt när de säger att vi måste vakna.
Vi måste ha en upplyst och medveten befolkning. Det här är den perfekta stormen. Och det är dags att vakna nu, helt enkelt. Och jag tror inte att vi ska underskatta den här fienden. För att om man har kontrollerat, som från Wallenbergs sida, har kontrollerat Redby Media, som är ett helägt dotterbolag till Ericsson, över 600 tv-kanaler. Utöver det så har man kontrollerat SVT såklart, genom den här stiftelsen som de delar kontor med, som Martin har ringt om och gjort gräv om. Martin Stensö. Och ja, det är så att de har full koll på att det är narrativet som man ska kontrollera. Kontrollera hur människor tänker. Hur tänker vi? Vad drar vi för paralleller? Och vi kan ju inte tänka någonting som vi inte vet. Om vi får lära oss att himlen är blå och vattnet är blött, så är det ju det vi kommer veta. Finns det andra saker att veta om det, så kan vi kan inte veta någonting som vi inte vet, helt enkelt. Så genom att göra svensken och omvärlden ordfattigare, mindre upplyst och medveten, så har man lättare kunnat verka utan att synas och härska genom att söndra. Polariseringskulisserna har det ju bara svämmat över av. Det är allt från religion till kön, till sexuell läggning, till politik, till är du för det, är du emot det. Hela tiden så är det två alternativ. För eller emot NATO. För eller emot att äta kött. För eller emot ditten och datten. Och på det viset så har vi blivit lurade allihopa. Och nu gäller det att få med sig opinionen i det här. Att förstå att det här faller nu och varför. Så även de som känner att nej, men jag har haft det bra i det här systemet. Vi ska få med oss dem också. Och vi ska få med oss dem som blint litar på alternativmedia och tycker att de är jättebra. Och behandlar dem som heliga kor. Och man får inte ifrågasätta vissa. Man får inte ifrågasätta händelser. Och det är precis det här de har gjort. Så fort du har ifrågasatt så är du konspirationsteoretiker. Då ska du frysas ut från flocken. Du får inte ifrågasätta någonting. Utan det är ett officiellt narrativ. Och det är bara det du ska följa. Och sen ska du hålla truten. Och så gör vi lite mot varandra också i det här. När det gäller då vissa heliga kor som finns. Människor som vi tycker om. Och det är väl jättebra att vi tycker om människor. Men allt måste vändas och ridas på. Vi får inte ha några heliga kor. Absolut inte. Och vad vi ska se. Vi tar ett klipp till med Magnus Ranstorp. Och här pratar han om den perfekta stormen. Vi är kanske snart i stormens öga, vänner. Spännande. Men också, det kommer bli omtumlande och det kommer bli... ja, vi får hoppas att det blir minimalt med lidande. Så mycket det bara går, så att säga. Mm. Vi kör på det här. Ers majestät, ers kungliga högheter, ärade konferensdeltagare. Vi står verkligen inför stora utmaningar just nu. Händelser som LVU-kampanjen, koranbränningar, har verkligen skakat om den internationella bilden av Sverige. Det kan beskrivas som en perfekt storm. Hoten från terrororganisationer som Al-Qaida, IS, Al-Shabaab och Hezbollah kräver en kraftfull och övergripande respons. Vi har implementerat effektiva åtgärder för brottsbekämpning, inklusive införande och skärpning av terrorlagstiftningen.
Även om dessa steg har tagits har Sverige i jämförelse med våra nordiska grannländer varit sent på bollen. Bristen på förebyggande åtgärder har också varit påtaglig och vi behöver stärka detta. Och det är det här jag vill lägga mitt fokus på. Vi presenterade nyligen en rapport om en 200-sidig rapport om LVU-kampanjen utförd på uppdrag av MPF. Det visade sig att LVU-kampanjen inte bara var ett utländskt fenomen utan det fanns nära kopplingar och samordning mellan nationella och internationella aktörer. Det är samma aktörer, utländska aktörer, som spred desinformation om socialtjänsten var också pådrivande vid koranbränningarna. I vårt arbete mot denna utmaning har vi identifierat två övergripande sårbarheter som är hotdrivande. För det första har etablerade utländska mediekanaler spelat en betydande roll i spridningen av kampanjen till hundratals miljoner under en väldigt lång tid. Och det har också blottlagt en brist på nyanserade röster och möjliggjort desinformation. För att motverka detta krävs en strategisk och effektiv kommunikation från regeringen och myndigheter, både förebyggande och under kris. Ja, perfekt storm. Och det var väl bra att de fick koranbränningar och allting att skylla på. För att det här är... Hur ska du kunna berätta för befolkningen att ni har blivit lurade om allting? Hur ska man liksom dra av det plåstret? Det finns inget snällt sätt att säga det på och det finns inget sätt. Alltså det finns inget bra sätt. Du kan inte få en person att bara, ja, nej men det här är helt okej. Utan jag tror att väldigt många får ett ganska hårt uppvaknande. Jag fick ett väldigt, väldigt hårt uppvaknande. Och många med mig har fått väldigt hårda uppvaknanden i det här. Och ja, att de som människor har litat på, att det är de som är de kriminella, att det är det som är den organiserade brottsligheten. Vi pratar om politiker, banker, kända personer, filantroper, alla de här som vi tror att ja, men de här är väl ändå rätt så bra faktiskt. Alltså det är ändå så att Wallenberg, de skapar ju jobb och ja, men du vet, det är väl ändå rätt så bra och det är väl bra att det är svenska företag som är framgångsrika egentligen. Utan att tänka på att vi kan väl inte ha allting som är samhällsbärande. Vi kan väl inte ha det som vinstmaximerande också. Det är väl inte rimligt att de ska liksom kräma ut den sista kronan ur allting. Ja, men då blir det ju den konsekvensen att man späder ut mat med etanyloxid. Man pressar in extra vatten i kycklingarna. Man gör allt för att tumma på kvaliteten. Det är liksom volymen. Volymen och kvantiteten, det är det man fokuserar på. Och sen försöka såklart trycka upp priset. Så är det ju. Och nu har vi... Ja, vi kommer in på det helt naturligt här. Det är jättebra. Nu har vi alltså hemliga dokument. Nordea utreds för jättehärva. I åratal bröt storbanken Nordeas danska filial mot penningtvättreglerna. Det handlar om mystiska ryska kunder med miljonbetalningar från skatteparadis, samarbetspartner i odemokratiska stater och terroristkopplingar med hundratals varningar om penningtvätt och finansiering av terrorism. Nordea Danmark blev polisanmälda för 7 år sedan och utredningen pågår fortfarande, skriver den danska tidningen. Så nu har vi alltså, vi har Swedbank, vi har Nordea och vi har SEB. De som vi inte hört så mycket om än, vilket är helt galet, för det är ju, kan man säga, en avknoppning från SEB. Det är ju Handelsbanken. Men det här är
Det här är jätteallvarligt. Och på det vis som vi har byggt upp hela våra liv. Vi ska lyssna på ett klipp här om AI och hur AI nu tar över jobben. Och så ska vi tänka lite på, alltså, hur har vi egentligen byggt upp hela vårt samhälle? Och varför har vi så svårt att tänka på att man skulle kunna bygga upp det på ett annat sätt? Vi har ingen brist på någonting. Men vi tänker hela tiden att det är en brist. För att vi har haft brist. Men bara för att vi har haft brist. Det är helt medvetet att vi har haft en brist. Och det är för att du och jag ska kämpa, jobba, slava för dem 8 timmar per dag. Sätta våra barn på institutioner. Så att bristen är till för att vi ska konkurrera och för att vi ska rätta in oss i ledet och göra vad vi har blivit tillsagda. Men om vi tittar på över hela världen så är det absolut ingen brist. Det är bara det att överflödet har varit hos ett fåtal och alla andra har lidit brist och fått konkurrera om varor och tjänster. Men vi ska lyssna på ett kort klipp här från Aktuellt om AI. Mycket kommer artificiell intelligens att påverka våra jobb. Kommer AI främst användas för att förstärka, hjälpa oss människor när vi jobbar? Eller kommer AI istället att ersätta hela yrkesgrupper? Ja, vi har träffat en av dem som nyligen fick vara med om det senare. Att AI tog hennes jobb. En analys från tidigare år som visar att en tredjedel av det jobb som idag görs av kunskapsarbetare kan automatiseras med den här nya tekniken. Senare under året, för någon månad sedan eller några månader sedan, så kom McKinsey fram till att den siffran kanske snarare är 60-70%. Vet vi om det kommer uppstå lika många nya jobb som det kommer försvinna jobb? Det korta svaret är nej, det vet vi inte. Some new jobs and the number and quality of these good jobs is going to determine everything in terms of whether we have shared prosperity, how much wage growth we have, how dystopian our future will be. Ja, ursäkta för det. Nej, men det här är ju väldigt intressant, för vi har ju då trott att vi ska bygga upp allting. Hela ekonomin och allting, det bygger på förvärvsarbete. Men under många år nu så har ju det hittar på jobb, så att säga. Alltså även om jobben har ersatts och kunnat egentligen massproduceras, vi har kunnat få ner kostnaden och så har priserna bara gått upp. Och istället då transporterats över hela jorden. Jag och Gestan pratade om det där rätt mycket igår. Och vi behöver inte bygga upp världen på det här viset. Vi behöver inte jobba 8 timmar per dag. Det finns överflöd. Det finns för allihopa. Vi kommer hjälpas åt och vi kommer ha ett samhälle, men vi kommer absolut inte behöva jobba 8 timmar per dag. Och alla kommer inte behöva jobba hela tiden heller. Vi kommer inte behöva jobba till vi är 67 eller 70 eller så. Utan det finns överflöd. Och så tänker folk så här, men vadå, ska man bara få saker? Ja. Alltså det vi tar för givet idag. Och det vi känner att nej, det där är jag inte värd. Jag kan ju inte bara få pengar för att jag liksom är svensk medborgare. Jag kan inte bara få pengar för att jag lever på jorden. Vad är mina rättigheter och vad är mina skyldigheter? Och här kommer jantelagen in. Du ska inte tro att du är något och bara liksom ta emot. Jag hör alltid det här att ja, men om vi bara skulle ge pengar, då skulle folk bli passiva och bara sitta i soffan. Och inte göra någonting. Och inte bidra. Vi ska vara duktiga, hörni. Vi ska bidra. Det är liksom parametern i det här jantesamhället som man har byggt upp. Å ena sidan ska vi
jobba och bidra och vara solidariska, men å andra sidan ska vi absolut inte tro att vi är någonting. Vi är ingenting i det här, utan och jag tror inte alls. Det är väldigt mycket vi gör på vår fritid liksom av ren och skär vilja. Så många som har, jag har också hjälpt till att jobba bland hemlösa helt utan ersättning, bara för att jag vill. Så att människor inte skulle hjälpa varandra eller vilja göra saker utan bara skulle ligga och rulla tummarna, det tror jag är en myt. Men det viktigaste som jag känner som vi måste ta tag i, det är alltså den psykiska ohälsan. Och det är väldigt många som mår dåligt. Jag har kanske inte sett det så tydligt innan som jag ser nu. Men nu ser jag människor omkring mig som jag... Nu inser jag att de har mått dåligt under en längre tid. Så att den psykiska ohälsan, den kryper också ner i åldrarna. Och den går inte i arv. Men det är klart att om du har föräldrar som inte mår bra så, och inte ser värden i livet, så det är klart att du präglas ju också av de du pratar med och omger dig själv med. Så att, och jag tror så här, ni vet att det kommer ett nytt vattendirektiv 2021 från EU, att man skulle rena vattnet. Man tillät inte allt den här skiten som var i vattnet i Sverige. Och efter det har jag hört att på olika vattenanläggningar så har man gjort ett hästjobb i att förbättra vattenkvaliteten. Vi vet att Nestlé återkallade över 70% av sina produkter. Och de gick ut och sa rätt upp och ner i pressmeddelande att det var saker som inte skulle vara där helt enkelt. Det var skit i deras produkter som gjorde att de fick återkalla det och skriva om recept och allt sånt där. Vi vet att det var vid Göteborg en hel tåglast med etanyloxid, och det hade man sagt att det använder man inte. Det är typ som jag förstår ett förtjockningsmedel, så det gör att du behöver ha mindre av den riktiga råvaran. Och sen har vi då opioiderna, som där Afghanistan har ju stått för en väldigt väldigt stor del, och nu har de fått ner sina opioider till... Alltså de var ju tillverkare av både heroin, opium och mycket, mycket som användes i antidepressiva, smärtlindrande tabletter och så vidare. Det är ju knark, ADHD-medicin och så, det är ju rent knark. Och nu när de har gått ner nästan till noll, de kanske ligger på, jag vet inte, 1-2%. Men som jag har förstått så är det helt slut med all tillverkning i Afghanistan, och det var ju världens största tillverkare av producent av droger. Och jag menar, vad är läkemedelsindustrin, vad är sjukvården idag, vad är läkare som vi har sett upp till, alltså vad är heden i arbetet? De skriver ut recept, det är det de gör. Det där kan AI göra lika bra. Jag menar, vad gör de då? Vad tittar de på då? Alltså, vad är det för... Nej. Det handlar inte alls om att göra människor friska. Det handlar om att skriva ut den eller den eller den medicinen. Och det här tar ett slut nu. Så jag tror faktiskt att mediciner och så, man har redan börjat byta ut olika substanser. Jag tror att man har satt folken på en omedveten nedtrappning. Jag tror det. Och jag tror också att det som sprutas ut, som innan var, alltså i chemtrails från flygplanen, innan var ju det tungmetaller och gifter och så. Och jag har ju förstått nu sedan 2021, sedan 3 år tillbaka då nästan, att det är inte det man sprutar ut nu, utan nu handlar det om att rena.
Och då är det så här, vad händer med oss under den här reningsprocessen då? Där man byter ut, Nestlé byter ut sina produkter, till och med apoteket återkallar sina kosttillskott för att det var etanyloxid i det. Så vad händer när man egentligen, när befolkningen går på en avtrappning? Vi pratar om gifter i vattnet, gifter i mat. Vi pratar socker som är livsfarligt. Vi pratar antidepressiva, knarkläkemedel så att säga. Om vi nu säger att vi går på en sån nedtrappning eller avvändning eller vad du nu vill kalla det. Då kommer vi reagera olika på det. Alla kommer inte må bra av det. Och jag menar, vad har vi i det här landet? Är det typ 500 000 som knaprar antidepressiva? Om inte mer. Alltså, och alla nu som får diagnoser hit och dit. Jag har nog alla diagnoser du kan tänka dig. Men jag mår rätt så bra ändå. Jag behöver absolut inga mediciner. Utan det där har varit ett sätt att hålla människor i schack. Och jag menar, det är ju perfekt. Du har ju i stort sett en evig kund. För inga av de där läkemedlen är till för att du ska använda dem en liten tid. Utan det är så här, ja men det här kan du äta livet ut. Ni vet, jag är ju väldigt så här allergisk. Eller jag är inte allergisk, men jag har så här mina slemhinnor. Så jag reagerar bra på antihistamin då. Så att de tyckte att, nej men då kan du äta en sån tablett livet ut. Så blir det jättebra. Och så sa jag här i somras, nej nu får det faktiskt vara nog. Men sen reagerar jag mycket här i jul då. Så att, men vi kan inte hålla på och gå på medicin resten av livet. Och sen hörde jag nu var det någonting. Nu ska alla göra något, gå på någon undersökning. Och då tänkte jag direkt, jaha. Det är väl perfekt det va. Då tycker de att alla ska göra ditten och alla ska göra datten. Alla ska gå på mammografi och alla ska på sån där, vad heter den där, mot livmoderhalscancer. Och det är barn och sen var det killar också. De har väl ingen livmoder heller. Nej, men då skulle de ändå ha den här Gardasil eller vad heter den där tabletten. Ja, det är liksom helt galet hur vi har bara tuggat och svalt. Hela tiden. Helt galet faktiskt. Ja, och sen har vi då, Cozy Peppe som gjorde om lite här. Vi vet ju att Victoria, hon somnade ju när Zelensky pratade. Och då har några roliga på Twitter här gjort om det här, Cozy Peppe. Och Zelensky förklarar att Ukraina inte kan förse childhood med barn längre. Hovet vill inte kommentera kampen mot sömnen när Zelensky höll tal. Så att det här är riktigt, det här är bra folkbildning. Så mycket som en bild kan säga med ord, det är fantastiskt ju. Och sen har vi då en Wallenbergkris. Nu heter den här Wallenbergkrisen då. USA-kritiken kan ge Wallenbergarna bekväm nödutgång från SAS. Wallenbergsfären får en näsbränna när amerikanska myndigheter vill kasta ut SCB som SAS finansiella rådgivare. Detta är andra gången på kort tid som sfären blir ifrågasatt i det amerikanska rättssystemet. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet helt enkelt. Och jag tänkte nu ska vi ta det sista här och då ska vi prata lite om kvantdatorer. Och vi kan börja med att titta på den här bilden då innan vi går in på kvantdatorer. Och den här tål att tänkas på lite om det här med när vi pratar om alla patent som ska släppas. Vi pratar om fri el och så vidare. Och då är det så här att enligt according to Airbus A380 specifications, each wing can hold 38 000. Så enligt specifikationen här då så kan varje vinge hålla 38 569 gallons av bränsle då. This jet refueler has a 10 000 gallon capacity.
Och det är den då som fyller upp. Det här menar att 3,8 10,000 gallon refills på varje vinge. Ja, så då går det alltså 1, 2, 3, 4 stycken fulla där. Och 4 stycken fulla där. Jag vet inte riktigt hur ihåliga de här vingarna är. Men ja, det kanske är lite svårt att tro att all den här vätskan skulle få plats här. Och då är frågan, vad går alla de här flygplanen på egentligen? Är det verkligen som de har sagt till oss? Eller är det på något annat vis? Det är en liten sån rebus som går att tänka på. Och sen har vi då det kom ju ut en artikel här om kvantdatorer och BRICS. Nu ska vi se. Där. Nej. Jag ska ta fram den. Vi ska titta på den här korta filmen från IBM då, om deras kvantdatorer. Och då kan vi ha med oss det att om IBM har en sån här kapacitet idag, då har militär sektor som då ligger minst 30 år före, då har de kommit mycket, mycket längre än det här. Så att det tål att tänkas på. There are a half dozen competing designs in the race. China named quantum a top national priority, and the US government is spending nearly $1 billion a year on research. The first change comes next year, when the US publishes new standards for encryption, because quantum is expected one day to break the codes that lock everything from national secrets to credit cards. Tomorrow, IBM will unveil its Quantum System 2 with 3 times the qubits as the machine you saw in Cleveland. This past August, we saw System 2 under construction. It's a machine unlike anything we've ever built. And this is it. This is it. IBM's Dario Gill told us System 2 has the room to expand to thousands of qubits. What are the chances that this is one of those things that's going to be ready in 5 years and always will be? We don't see an obstacle right now that will prevent us from building systems that will have tens of thousands and even 100,000 qubits working with each other. So we're highly confident that we will get there. Of all the amazing things we heard, it was physicist Michio Kaku who led us down the path to the biggest idea of all. He said we were walking through a quantum computer. Processing information with subatomic particles is how the universe works. You know, when I look at the night sky, I see stars, I look at the flowers, the trees, I realize that it's all quantum. The splendor of the universe itself, the language of the universe is the language of the quantum. Learning that language may bring more than inconceivable speed. Reverse engineering nature's computer could be a window on creation itself. Ja, det där är riktigt, riktigt intressant. Och som sagt, när man släpper på den här tekniken så finns det inga lösenord, ingenting, utan det knäcker allt. Det knäcker allt. Allting blir helt transparent. Och man kan säga att det har ju varit transparent redan. Inte för oss, alltså. Vi har inte kunnat se det här då. Och det här kom ju fram häromdagen då. Och det var ju då att Kina och Ryssland testar hacksäker kvantumkommunikation länk för BRICS-länderna då. Och det här är ju riktigt, riktigt intressant, för att vi har ju då sett att de här BRICS-kablarna
Jag ska bara visa den snabbt. De går ju nu så här. Så ni ser att det här är då Brix-kablarna, och på det här viset så rundar man då. Man behöver inte längre ha Ericssons teknik. Jag tänkte att vi ska läsa lite från den här. Och man kan säga när det här kommer ut nu på det här viset, så har det här funnits under en längre tid. Det är bara att vi inte har vetat om det. Och jag skrev ju en artikel 2021 om det här. Och det är ju egentligen med tanke på att man såg hur långt fram Kina, Ryssland och USA ligger i det här med kvantdatorer. Och vi vet att det har funnits sedan 50-talet kvantdatorer. Vi hörde allting med Looking Glass, och vi visste att det fanns en väldigt avancerad teknologi. Looking Glass, där då skjuter man in det i en superdator och man skjuter in parametrar, och så får man ut tillbaka ett sannolikt utfall. Vissa kallar det för en time machine, men, och det kanske det är på något vis, men samtidigt så är den väldigt pricksäker i att förutse att om det här och det här och det här händer, det här är förutsättningarna, så kommer sannolikt utfall bli det här eller det här. Och ju mer metadata man har skjutit in, man kan säga kvantdatorer är ju då Looking Glass 2.0. För det här har man då använt metadata, all vår aktivitet på internet sedan internet kom. Och allting vi tittar på, allting vi ler när vi tittar på, allting som vi klickar på, allting som vi stannar upp på, är det som mäts i det här. Så att man kan då göra preferenskartor ner på individnivå, där man ser precis vad är sannolikt att Cornelia ska göra om den här informationen kommer. Och sen så testskjuter de ett par gånger med kanske lite annan information, ser hur jag reagerar på det. Och sen då så skickar de ut det de vill att jag ska kunna se. Och då vet de med väldigt stor sannolikhet hur jag kommer reagera. Om jag kommer bli glad, ledsen, om jag kommer retweeta, om jag kommer och så vidare. Så att det här är alltså, de har kommit så långt i det här nu. Så det är AI och metadata och superdator i som är då Looking Glass 2.0. Och om man då vet hur långt de har kommit i det här, och man vet att de vill bli av med det finansiella systemet, ja, då är inte sannolikheten att de skulle skapa ett nytt finansiellt system som går på den sämsta tekniken som är enklast att hacka. Det är helt enkelt inte trovärdigt. Så Kina och Ryssland testar hacksäker kvantkommunikationslänk för BRICS-länder. Forskare i Ryssland och Kina etablerar kvantkommunikation krypterad med hjälp av säkra nycklar som överförs av MOSI-satellit. MOSI med Z. Alla länder som är intresserade av tekniskt ledarskap vet att utan kvantteknologi kommer de inte att lyckas. Kvantforskare i Ryssland och Kina har etablerat kvantkommunikation krypterad med hjälp av säkra nycklar som överförs av Kinas kvantsatellit. Så de har till och med en kvantsatellit. Vilket visar att ett BRICS-kvantkommunikationsnätverk kan vara tekniskt genomförbart. Forskarna kunde sträcka sig över 3008 km mellan en markstation nära Moskva och en annan nära Urumqi i Kinas västra Xinjiang-region. Att skicka två kodade bilder säkrade med kvantnycklar. De första kvantkommunikationstestet med full cykel mellan de två länderna genomfördes framgångsrikt förra året. Förra året, då ska vi bara se när det här kom då. Precis, den här är från den 30 december 2023. Ja, så 30 december 2022 då. Ja, det var väl ett år sedan då. Okej. Rysslands nationella universitet för vetenskap och teknik och Russian Quantum Center,
Rysslands ledande institution med ansvar för att skapa en kvantdator den 14 december. Att överbrygga det stora avståndet är möjligt med hjälp av Kinas kvantsatellit MOSI, som har öppnat vägar för att utveckla nationella och internationella kvantkommunikationsnätverk. Med tillkomsten av avancerade superdatorer och kvantberäkningar fanns det nu flera möjligheter för informationssystem att attackeras, skrev forskarna vid RQC, Moskva-baserade Q-Space Technologies. Va? Q-Space Technologies? Okej, okay. Ja, jag har sparat ner artikeln, så jag har lagt den på den ligger faktiskt här på X. Så att längre ner här så har jag lagt länken till Facebook. Och där har jag då lagt ut hela artikeln om man är intresserad. För nu är det bakom betalvägg såklart. Så här ligger hela artikeln då. Så. Nu ska vi se. Okej, Q-Space Technologies. Moskva-baserade Q-Space och Mises University i en artikel publicerad på onlinearkivet med öppen tillgång till arkiv.org i oktober. Kvantkommunikation, en form av kvantfysikbaserad informationsöverföring som använder kryptografi för att koda data i enstaka fotoner, erbjuder ett sätt att överföra information som hackare inte kan avlyssna, enligt tidningen. Krypterad data överförs i form av ettor och nollor tillsammans med en kvantnyckel som används för att dekryptera data. Det här är ju lite intressant, för vi pratade igår om den här filmen Mercury, ja, den hette någonting, om Simon då som hade autism och var 9 år. Och han då kunde läsa, NSA hade lagt $1 miljard på att utveckla en krypteringsnyckel för att skydda alla deras utländska spioner. Och sen hade de pratade om the geek factor, alltså nördfaktorn, att det fanns människor som kanske skulle kunna lösa det där fast inga datorer kunde lösa det. Och därför la man ut den här krypteringsnyckeln i en pusseltidning. Och Simon, 9 år, knäckte koden 2 gånger. För att han har ju autism och han kom väl inte ihåg att han hade gjort det där en gång tidigare. Så 2 gånger löste han den koden. Och då ville ju inte den chefen på NSA, han ville ju inte erkänna då att den här nyckeln inte var säker. Utan att det var... att Simon skulle vara ett unikum. Så istället för att erkänna det och börja om. Det var ju inte på kartan liksom. Utan då skulle man döda Simon istället. Och det är Bruce Willis då som ska skydda honom. Och det här är rätt intressant. För nu är det så att med de här kvantdatorerna så finns inga lösenord. Utan det knäcker alltihop. Så att det här har varit någonting som man har arbetat med i många, många, många år. Då ska vi se. Krypterad data överförs i form av ettor och nollor tillsammans med en kvantnyckel som används för att dekryptera data. Kvantnycklar eller strängar av slumpmässiga bitar i hemliga parametrar som vi använder för att koda användbar information, vilket gör den otillgänglig för obehöriga individer, säger Fedorov. Att använda kvantnyckeldistribution kan möjliggöra säkerhet som garanteras av fysikens lag, skrev forskarna i sin uppsats. Även om det har skett stora framsteg i utvecklingen av kvantnyckeldistribution i markbaserad överföring med rimliga hastigheter med optiska fiberkablar begränsad till cirka 1000 kilometer på grund av förlust av fotoner över långa avstånd. Men med denna begränsning kunde forskare i olika länder och kontinenter eller till och med på motsatta sidor av Ryssland inte effektivt överföra kvantnycklar. För att övervinna detta hinder lanserade Kina MOSI, världens första kvantkommunikationssatellit, 2016.
för att påbörja långdistanskvantöverföring. Och apropå ingenting så kollar jag på såna, ni vet, robotgräsklippare. Och innan fick man ju lägga som en markslinga liksom. Men nu går ju allt sånt via satellit istället. Så nu behöver man inte gräva ner någon slinga. Så att det här är ju... Men man kan väl säga så här. Tekniken har nog funnits väldigt länge, men man har hållit tillbaka den i vinstmaximeringssyfte helt enkelt. År 2020 började ryska teamet arbeta med MOSE-teamet och hjälpte dem att sätta upp ett system för att börja utföra experiment med satelliten. En markstation sattes upp vid Sevinogorod-observatoriet strax utanför Moskva, utrustad med teleskop och kameror för att kunna spåra ett satelliten. Och det är det också, Space Force kan man säga, det handlar ju om cyber, alltså rymden och cyberrymden. Alltså internet och satelliter då. Ja, så det här är väldigt, väldigt intressant och det är en bekräftelse då. Ska se. Jag läser det i slutet här. Fedorov sa att för att kommersialisera kvantnätverk var utvecklingen på väg mot att öka infrastrukturen genom att skjuta upp minikvantsatelliter och bygga markstationer tillsammans med att skapa protokoll för att utbyta information. I juni släppte Ryssland sin egen kvantmikrosatellittyp och hade börjat experimentera med syfte att skjuta upp en egen kvantsatellit. Teamet hoppades på att kunna utveckla sin egen kvantteknologi för att bli en resurs för att hjälpa andra nationer att genomföra kvantexperiment. Och Kina hade hjälpt ryssarna, sa han. Utöver kvantkommunikation forskar länderna över hela världen om olika tekniker, inklusive kvantberäkningar, som det ryska teamet snart skulle använda för att lösa mindre uppgifter. Alla länder som är intresserade av tekniskt ledarskap vet att utan kvantteknologi så kommer de inte att lyckas. Som sagt, när det här kommer ut nu så vet vi att det här har man pysslat med riktigt, riktigt länge. Och vi kan utgå från att nu när det kommer ut till oss på det här viset, då är det redan färdigt. Då är det färdigt. Så det här är jätteintressant. För att nu har man också sagt då att nu sker krigföringen under vattenytan. Så Sverige har stärkt sin beredskap för undervattenkrigföring. Och vi har då BRICS-kablarna som nu inte behöver Sverige eller Ericsson, svenska Ericsson längre. Utan ha sina egna kablar. Och vi vet ju att till exempel Rysslands kommunikation, ja men den gick ju genom Sverige. Och vi vet att Ericsson har kunnat avlyssna allting genom växlarna då. Så att det här är så gott som klappat och klart. Det tror jag, annars hade man inte gått ut med den här typen av information. Utan det här har militären kunnat gjort länge. Och den djupa staten framförallt. Den djupa staten. Och deras förlängda arm då som har varit militären. Och man har ju då förflyttat extremt mycket pengar från oss. Från Fiat-systemet, från statskasser. In i deras egen utveckling av avancerad teknologi. Så att, men som vi hörde från en whistleblower så har de ju blivit av med den här teknologin. Man har alltså tagit det ifrån dem. Men de möjligheterna som de hade tidigare, det var ju helt enormt. Och det kommer komma oss till del nu. Och det kommer göras för att egentligen hjälpa oss, tror jag. Jag tror att vi kommer få väldigt mycket teknologi och patent och tekniker för att hela oss. Man har gjort oss sjuka och nu är det slut med det. Nu kommer man använda det här för att göra oss friska. Och det blir jättespännande. Så att ja. Det här är
riktigt intressant. Vad skriver ni? Är det någonting jag har missat idag? Det har hänt så mycket. Jag kan liksom inte ta upp allting, men... Bricks. Sprejandet är död och elände. Ja, det vet man ju inte. Det är ingen som vet vad det är i. Etanyloxid är Antonen. Tack Anne för ditt bidrag. Etanyloxid är en kemikalie som används för sterilisering av livsmedel och medicinsk utrustning. När det förekommit i till exempel förtjockningsmedel, guarnkärnmjöl, så har de också använt kemikalien. Ja, precis. Det är ju det här, precis, guarnkärnmjöl. Och det har ju använts i en mängd saker och bland annat i då glass, ost, till och med vitaminer, kosttillskott. Ja, och det har ju, ni vet ju, det har ju förekommit plastbitar i mat och det har varit alltså som metaller. Och så vidare. Det har varit massa konstiga grejer i våran mat. Och nu är det slut med det. Och det här kom ju. Jag gjorde en tråd med det på Makes Feeling Great Again. Som heter mat som har förbjudits eller borde förbjudas. Någonting sånt. Och där har vi delat då allting som kom fram. Så man kan säga 2020-2021 så var det en stridström med artiklar och så om saker som man förbjöd och man rättade upp situationen. Så att jag tror att vi har gått på en avvärjning och man trappar ner alltså i antidepressiva och så. Jag tror inte att det är samma substanser nu som det var tidigare. Jag tror att det där är övertaget. Och hur kan man göra det då? Ja, men det kan man ju egentligen göra. När man utlyser ett undantagstillstånd. Som skedde då 2017. Och det var ju flera undantagstillstånd. Och Trump då som var en militär president. Tog kontroll över hela systemet. Då hade man ju rätt att beordra. Så det var ju då Treasury tog kontroll över Fed. Och det var ju då också som... Jag är lite hes idag. Det var ju då som... kommer ni ihåg det när Trump var hos 3M? Och han var så himla arg. Och då kunde han ju beordra företag att flytta hem sin verksamhet. Hjälpa till att producera saker. Utifrån att det var... ett undantagstillstånd då. Så att 3M skulle då tillverka såna här ventilators till exempel. Och vi vet ju inte allting. Alltså vi vet ju inte alla företag som har blivit beordrade att tillverka det ena eller det andra. Det är ju inte officiellt så att säga. Så att... Och då tror jag att man har tagit kontroll över de här företagen. Och att de har fått ändra inriktning helt enkelt. Så att det som har gjorts för att skälpa oss och för att förgifta oss. Och för att kunna vinstmaximera på oss. Få oss till eviga återkommande kunder helt enkelt. Olika sätt att dränera statskassor. Där har man varit väldigt, väldigt flitig. Men som sagt, det är slut. Det är slut med det. Så att det är riktigt spännande nu. Och det är klart att när AI nu då kan ta över massa jobb. Vi kan effektivisera all produktion. Jag menar, man har ju då, nu får man till exempel inte längre bränna kläder. För innan har man ju då försökt minska tillgången för att kunna upprätthålla priset. Så att man har hela tiden, om det inte säljs så mycket, då har man istället för att ge bort det till någon. Nej, då har man bränt kläder och så. Och det är förbjudet nu. H&M får inte göra det mer och inte andra bolag heller. Och då blir det, då måste de ju lägga om. Ja, då får de ju rea ut dem då. Om de då har för mycket tillgång.
Ja, då får de ju rea ut om de inte får bränna det. De får inte slänga det, de får inte bränna det. Nej, då måste det ju användas istället. Så det handlar ju om att de resurser man har. Att, och jag menar, hur kommer det sig när det är så mycket billigare att producera varor? Hur kan det då komma sig att det är dyrare än någonsin? Det är också något sånt där. Så att det är ju, och det är också slut med det nu. Och det här att frakta saker runt hela jorden och fram och tillbaka och så vidare. Lyssna gärna på min och Gestrands live igår. För vi pratade rätt mycket om det där. Men det är ju helt sjukt att man tar fisk här uppifrån. Skickar ner det till Kina och så förlerar de det. Och så kommer det tillbaka torskblock och så säljs det här då. Det är liksom, vi kan inte hålla på så här. Det är liksom, det är helt omöjligt. Och vi har ju inte kunnat styra någonting så att säga. Så att jag tror att man ska ta allt det som händer nu med det här att Sverige ska gå in i krig och så. Hela tanken är att nu ska människor upp på tå helt enkelt. Och använda det här. De hade gått ut till Stockholm nu och så frågat, är du redo för krig? Och det var typ ingen var villig liksom att gå ut i krig. Och sen kommer sånt här då, nu då, att Pliktverket, 8000 kallas till mönstring mot sin vilja. Och det är ju så va? Att det här blir ju konsekvensen. Om man då tycker att NATO och det här är bra. Och man. Då får man ju då. Nu har man då infört civilplikten. Och inom kort så kommer ju säkerligen tjänstemannansvaret tillbaka. Och så rättar man upp det här. Jag fick en fråga också om. Det här med Folk och Försvar och så. Om det var teater och så. Alltså jag skulle säga att man lyssnar på vad det är de säger. Så handlar det om att. Det handlar fortfarande om. Enligt mig då att vi har en kontinuitetsregering som agerar motpart till den ockuperande makten. Och tanken är nu att nu ska man då justera upp. Nu ska man ta tag i det här med den brottsligheten, skuldmättnaden, alltså belåningsgraden. Alltså allt det här är, det går inte längre. Det har nått sin kulmen, det har nått sin punkt. Att det här funkar inte längre. Och ja. Så att de här nu som utgör då en kontinuitetsregering. De måste ju justera saker. Jag lovar att de har fått en att göra lista. Som är typ 7 mil lång. Så de har en att göra lista. Och det är deras uppdrag. Och den är lång. Och samtidigt som de gör det ska de försöka motivera den så man får med sig opinionen. Och den är inte enkel. För om folket överhuvudtaget inte är med på tåget och inte förstår och inte vaknar upp och inte är upplyst och inte är medveten och inte ens är intresserad. Då blir det tufft. Så att när man lyssnar på de här talen från Folk och Försvar, så kan man nästan höra den frustrationen att alltså det är så sömndrucket i det här landet, så det är allvarligt bara för den skull. Faktiskt. Ja. Vi avslutar med en bild här. Nu vet jag, nu har jag nog dragit över på tiden. Jag kan ju inte riktigt med nya tiderna. Men vi ska se här. US Debt Clock. Och då har vi faktiskt en liten poet ibland oss. Och det är ju Marcus Ljunggren. Och han har skrivit en liten text till den här bilden på X. Penningmånglarna ur ett bibliskt perspektiv. För här står det då. And Jesus went into the temple of God and cast out them, all of them that sold and bought in the temple and overthrew the tables of the money changers. Så han gick in. Och det är också så här. Alltså nutidens svenska kristna. De vill ju föra till att Jesus var politiskt korrekt och så. Men han gick in och gapade och skrek. Och rev ner borden och allting. Han var inte så himla PK på sin tid. Om man säger så.
Och då skriver Marcus Ljunggren så här. Penningmånglarna ur ett bibliskt perspektiv. Barabbas, ibland kallad Jesus Barabbas, var en förbrytare som är omnämnd i evangeliernas berättelse om Jesu lidande. Han hade fängslats för att ha deltagit i ett upplopp. Pontius Pilatus var en romersk prefekt och statshållare, ungefär förvaltare i den romerska provinsen Judén mellan åren 26 och 36 efter Kristus, under kejsar Tiberius. Pilatus lät den upphetsade folkmassan välja huruvida han vid påskhögtiden skulle frige Jesus eller Barabbas, och de valde då den senare, alltså Barabbas. Historien om Barabbas är av särskild samhällelig betydelse då den ofta används för att ge judarna skulden för Jesu korsfästelse och därmed också berättiga antisemitism. Jesu lidande och död är berättelsen enligt det nya testamentet om hur Jesus föråddes, fängslades och korsfästes till döds på Golgata i Jerusalem. Den följs enligt kristen tro av Jesu uppståndelse. Avrättningen anses ha ägt rum i början av 30-talet och skulle kunna ha inträffat fredagen den 3 april 33 efter Kristus, baserat på Nya testamentets uppgift om en jordbävning som inträffade samtidigt i Jerusalem. Påsken firas inom kristen tradition bland annat till minne av denna händelse. Översättning. Det här är då en fri tolkning av Marcus Ljunggren. Jesus började kritisera penningmånglarna som kärnan till alla samhällsproblem enligt bild. Kärleken till pengar är roten till allt ont. Blev förrådd för 30 silverpenningar av en förtrogen. Vilka tror ni betalade dem? Oskyldigt dömd av den befolkning som alla var beroende av den ekonomi som styr politik. Varav Pontius, trots att han visste Jesus oskuld, dömde honom till döden enligt folkets vilja. Jesus dör för människans synder. Att kritik mot penningmångleri ska associeras med antisemitism ur det perspektivet behöver väl ej vidareutvecklas. En av två nedtecknade ögonvittnesskildringar från tidseran i fråga finner man i Djävulsbibeln författad av Flavius Josephus, en bibel som Sverige tog som krigsbyte i slaget om Prag och som avslutade det 30-åriga kriget där svensk stormaktstid tar sin början. Så det här är väl väldigt intressant, att redan då alltså så var de här månglarna, penningmånglarna, roten. Och det var någonting som Jesus tog tag i redan då. Spännande. Det får bli avslutningen, hörni. Tack så mycket för idag. Vi ses igen imorgon 17:17. Ha det riktigt, riktigt gott nu allihopa.